Magda, vi diskuterade lite snabbt igår, men den här veckan som Chelsea har haft, hur skulle du summera den? Nej, men otroligt häftig. Alltså, det är såna här veckor, det är därför man spelar fotboll. Alltså, det är verkligen så det är. Det är därför man tränar så hårt och det är såna här veckor man drömmer om att liksom, och visualiserar om. Att vinna såna där matcher när det är så där jämnt och tajt, eller nu vann vi inte till och med, men ta sig vidare. Och, ja, man kunde känna en stor glädje i klubben och i laget när det har gått lite upp och ner för oss den senaste tiden, och att verkligen få det här semifinalen, få någonting att se fram emot, det känns fantastiskt. Du såg ganska så här emotional ut efteråt. Vad betyder det för dig? Ja, men det betyder jättemycket. Alltså, Champions League är en jättestor motivationskraft för oss. Det är en stor turnering där vi har höga ambitioner i, och ja, hela gänget vill så jäkla mycket. Och, ja, det var verkligen en liksom, emotional rollercoaster i torsdags, för att när de gör 2-0 så började det krypa in små tankar liksom, att tänk om det är över. Och jag är så imponerad över att vi bara fortsatte ända in i kaklet, och vi fortsatte att tro på det. Och ja, väldigt, väldigt häftiga individuella prestationer också av spelare som steppar upp när det är som mest press. Hur viktigt är det för dig liksom att få, för jag såg att det hyllades ganska stort efteråt av supporterna, du som kanske inte haft lika mycket speltid. Vad betyder det för dig att få det stödet? Ja, men jättemycket. Jag älskar ju Chelsea-fansen och de är fantastiska. Och det handlar ju om att vara redo hela tiden och ta chansen när den ges, och vara mentalt förberedd och veta det, att det kan komma chanser när som helst. Och det är det som jag har haft som motivation nu hela våren. Att bara se till att vara så bra förberedd som jag bara kan vara. När chansen väl ger så kommer jag behöva steppa upp för laget och finnas där. Och, nej, det var en otroligt häftig känsla, och hela atmosfären och inramningen, och bara få göra det där framför våra fans. Det var otroligt. Jag måste fråga, framtiden i Chelsea, vad kan du säga om den? Och jag måste vara tråkig och säga att jag kan tyvärr inte säga mycket. Det är liksom oförändrat i det läget? Ja, jag har ingenting nytt att komma med där. Och så kan vi ta lite på VM då, som kommer här. Hur viktigt är det för er att få mer bra resultat mot Norge och Danmark nu, och få med det i ryggen? Alltså, bra prestationer är det absolut viktigaste. Så att resultat är resultat, men för mig är det verkligen så här, få bra prestationer som skapar självförtroende kollektivt och en tro liksom på att vi är på rätt väg. Och det kände jag att vi började med förra lägret. Vi fick inte en vinst mot Tyskland, men vi fick en prestation som vi kommer kunna ta med oss, och vi kommer kunna titta tillbaka på den matchen när vi väl kommer till VM och veta att vi klarar av att stå upp mot ett av världens bästa lag. Så att prestationer är det jag vill se liksom, och som skapar en tro, det är jätteviktigt. Danmark är ett lag som du uppenbarligen tror jag i alla fall har ganska bra koll på. Vad kan du säga om dem som landslag, och vad blir viktigt för er? Ja, men de är liksom, har varit ett landslag i en föryngringsprocess. De har många unga häftiga spelare, men också har kvar liksom de här tunga bärande namnen. Nu har de inte Pernille med den här gången, men jag tycker att de går från klarhet till klarhet och blir bättre hela tiden. De är väldigt tekniska, spelskickliga, vill spela fotboll, vill spela liksom en underhållande fotboll. Men kanske har lite än så länge unga spelare som inte är så rutinerade, och det är väl där vi har större styrkor, i att vi har mer rutinerade spelare på fler positioner. Men de är otroligt skickliga, och det blir ett väldigt bra test för oss. Lite på VM-spåret också, det här testet, men också att VM som går av stapeln i Australien, det är ju de högsta prispengarna som varit i ett dam-VM någonsin, men man siktar också mot att ha prispengarna på de här sidan, att de ska matcha varandra 2026-2027. Vad säger du om det? Men det är väldigt, väldigt glädjande besked, och jag har varit en del i den här FIFPro-processen med det här brevet som vi skrev under, och det har varit häftigt att se hur men det är kul att känna att man som spelare och som kollektiv, om man går ihop och jobbar för någonting tillsammans och höjer sina röster tillsammans, så kan man fortfarande förändra saker även inom fotbollen som styrs av personer som känns väldigt långt bort från en. Så att det inspirerar mig jättemycket, det känns jättekul, det gör mig väldigt glad för den framtida generationen, för att veta att de kommer få det bra, så att man kommer kunna känna att man har gjort någonting bra för framtiden med att vi pushar så hårt som vi gör nu. Hur viktigt är det för dig att vara delaktig i de här processerna? För om jag inte har helt fel så har du kanske varit en del av kollektivavtalet också, eller?
I damallsvenskan? Ja. Nej, inte så någonting, stor del där. Mer än att jag är med och pushar och försöker och stötta så mycket jag bara kan. Sen är jag ju en del av styrelsen i spelarföreningen och jag är med i en sån Global Players Union eller Council i FIFPro. Så jag är väldigt involverad i många olika delar och försöker att stötta så mycket jag kan med min plattform och min röst. Och det betyder jättemycket för mig. Vad kan du säga om den situationen som de damallsvenska spelarna befinner sig i just nu utifrån ett lite utifrån perspektiv? Ja, nej, men bara att det är otroligt olyckligt att det är ett kollektivavtal som för 10 år sedan liksom, när jag spelade i damallsvenskan så har det inte blivit bättre utan det har snarare blivit sämre. Det känns otroligt tråkigt för det är inte i linje med damfotbollens utveckling överhuvudtaget. Så att jag hoppas att man hittar en lösning så snart som möjligt. Hur oansvarigt är att man inte har fått ett kollektivavtal på plats i och med att spelarna nu egentligen praktiskt taget spelar utan ett skydd om inte klubbarna hade steppat in då? Ja, nej, men jag gillar inte när det blir såna låsta positioner utan jag tycker alltid att man måste föra dialoger med varandra. Man måste kunna kompromissa och hitta lösningar som gynnar fotbollens bästa för det är det handlar om i slutändan. Liksom allt vi gör är ju för att damfotbollen ska fortsätta utvecklas och det ska vara tryggt för spelare att utöva den här sporten och det ska inspirera andra att vilja utöva sporten. Så att, det känns otroligt tråkigt och som sagt, jag kan säga att jag hoppas att man hittar en lösning snart. Lite mer, jag tänker att vi ska gå in på en enkät alldeles strax men jag har en lite mer så här allvarlig fråga. Aha. Men jag kollade på kommenteringen i Women's Super League där man på något sätt har fått till men man har sagt att spelare som spelar för Reading kanske spelar för Chelsea eller har spelat där och så stämmer inte det. Men att man får kommenteringen fel. Guro Reiten blev Guro Reuten. Ja men du vet allt sånt där. Vad säger du om det och hur viktigt det är att ha med personer som faktiskt har koll på de positionerna? Ja, men det är jätteviktigt som jag pratat om tidigare. Det handlar liksom om integriteten för spelet och att få oss att känna oss respekterade, värdesatta. Alltså, vi förtjänar mer än så. Vi förtjänar att man ska kunna uttala namnen rätt och att man ska göra sin research. Och jag hoppas innerligt att förbundet och de i England tar tag i det och ser till att det inte sker igen. Är det lite brist på respekt när sånt sker? Vi är ju vana liksom vid att sånt här händer dessvärre men det är absolut, alla såna här grejer går ju tillbaka till att individer blir sårade, man känner sig respektlöst behandlad. Ska man behöva vara van vid sånt här? Absolut inte. Absolut inte. I en drömvärld så skulle vi vara superrespekterade för de elitidrottare som vi är. Men nu är det inte så det har sett ut under en lång tid. Men vi börjar komma dit sakta men säkert och det är det hoppet jag lever i. Du, lite landslagshemligheter då. Vem är bäst på att sjunga? Det är Olivia Skog. Vem är sämst på att sjunga? Det kanske är jag. Vem är roligast? Roligast? Jag tycker att Caroline Seger är jätterolig. Vem har sämst skämt? Sämst skämt? Det är en väldigt bra fråga. Kanske Julia Sigotti. Vad har du för gömd talang? Det sa Sesse till mig igår att jag skulle säga om jag får en fråga om dold talang. Att jag kan busvissla på ett väldigt speciellt sätt. Vill du ge oss? Ska jag visa? Ja, kör. Ta ett steg tillbaka. Jävlar. Ja, det låter också. Ja. Jag hade en tjej i min klass som gjorde så där. Hon busvisslar så. Ja, det var det Sesse sa. Hon har aldrig sett någon göra så förut. Det är lite unikt. Ja, coolt. Ja. Du, en fråga som jag glömde då. Camp Nou mot Fridolina Rolfö. Berätta, hur ska det bli att ställas mot Frido på Camp Nou? Och Stamford Bridge. Ja, nej men fantastiskt. Alltså otroligt inspirerande. Otroligt häftigt. Jag var faktiskt, en liten anekdot, jag var på Camp Nou när jag var 13 med min pappa och kollade på Barcelona-Chelsea. Så det känns ganska så här coolt och full circle moment att liksom nu kommer jag stå där nere på planen och spela Chelsea-Barcelona. Så att nej, jag känner mig otroligt inspirerad och jag vet att hela laget är jättetaggade. Hur viktigt då, fortsätta på anekdotspåret, hur viktigt är det att få pappa på plats då till den matchen? Han kommer inte kunna komma tyvärr, vilket känns jättetråkigt, men han kommer komma till Stamford Bridge. Så att det är i vart fall en liten tröst.